Hejsan, mitt namn är Malin Danielsson. Jag har blivit utmanad av vårt landstingsråd Anna Starbrink i en så kallad Ice Bucket Challenge. Det gör jag för att jag vill uppmärksamma behovet av att satsa mer på forskning kring till exempel sjukdomar som ALS. Som sig bör så ska man både ge en summa pengar och få en hink med vatten över sig, som jag nu ser väldigt mycket fram emot. Jag i min tur kommer att utmana två ministrar, Maria Arnholm och Birgitta Olsson. Och det gör jag för att jag tycker det är så viktigt att vi lyfter frågan om forskning kring medicin vad det gäller både kvinnor och män. För sjukdomar kan te sig väldigt olika beroende på om det är en man eller kvinna som är på den. Så Maria och Birgitta, jag hoppas ni antar utmaningen. Detta bereder mig en outsäglig glädje. Gud vad kul.